Nu ska vi prata mer om komplexa talplanet. Nu ska vi göra att vi ska använda oss av två stycken komplexa tal. De komplexa talen z lika med 4 plus 2i och u lika med 2 plus 6i är markerade i det komplexa talplanet. Det kan vi då se här. Här har vi talet z och talet u. Och talet z kan vi illustrera i form av en vektor som går från origo ut till den här punkten. Och på samma sätt kan vi illustrera det komplexa talet u med en vektor som går från origo och så ut till den här punkten. Det vi ska göra nu är att vi ska ta differensen mellan de här två talen u och z. Så vi ska ta u minus z. U 2 plus 6i. Det komplexa talet ska vi subtrahera med z som är 4 plus 2i. Då räknar vi ut där genom först ta bort parenteserna. Då har vi 2 plus 6i. Så är minus, så byter vi tecken på alla termer inuti parentesen. Och sen summerar vi då termer av samma slag för alla realdelarna. Vi har negativ 2. Och imaginärdelarna blir plus 4i. Det innebär att vi får ett nytt komplext tal. Det kan vi också markera i talplanet. Realdelen, negativ 2. Imaginärdelen, 4. Så då kommer vi hamna här uppe. Och det kan vi också illustrera i form av en vektor. Som går från origo ut till den här punkten. Och det kan vi kalla för u minus z. Så här har vi en vektor. Den har ju en viss storlek, det vill säga en viss längd. Och sen har ju då en viss riktning. Det vi ska göra nu är att vi ska parallellförflytta den här. Så att den här vektorn, istället för att börja origo, ska den börja där z slutar. Så kollar vi då vad vi har för riktning. Och sen kollar vi längden. Och sen parallellförflyttar vi den. Så att den börjar där z börjar. Och då ser vi att det är vektorn som går från z till u. Och jag sträcker den här för vektorn för att visa att vi har parallellförflyttat den. Vi har inte skapat en ny vektor. Utan vi bara parallellförflyttar den hit. Så den börjar där z slutar. Och slutar där u slutar. Så den här u minus z, det är helt enkelt vektorn från z till u. Men vad blir det då om vi tar absolutbeloppet av u minus z? Ja, helt enkelt längden på den här vektorn. Vilket då blir avståndet från z till u. Så absolutbeloppet u minus z, det är avståndet från z till u. Och det här ska vi använda oss av. Och då ställer vi oss följande fråga. Vad betyder z minus 2? Och så tar vi absolutbelopp av det. Är lika med 4. Jo, det betyder helt enkelt att avståndet, eftersom absolutbelopp, från 2 till z är 4. Så om vi utgår från 2 och ska gå till talet z, så ska vi ha längden 4 mellan de här två talen. Och det kan vi kolla på det komplexa talplanet. Avståndet från 2. Var tar vi 2 någonstans? Ja, 2 innebär att vi har realdelen 2. Det är här. Avståndet från 2 till z, det är 4. Så innebär att om vi går 4 steg i det här fallet åt höger. 1, 2, 3, 4. Här. Här kan vi ha z. Men det är bara ett avstånd, så vi kan gå 4 steg åt vänster. 1, 2, 3, 4, hit om vi vill. Eller
Vi kan ju gå 4 steg uppåt, det vill säga imaginära delen. Där det är fortfarande ett avstånd. Vilket innebär att vi hamnar här uppe. Det kan gå åt motsatt riktning. Avståndet ska hela tiden vara 4. Då går vi 2, 4. Vi kan gå snett om vi vill. Huvudsaken går att avståndet är 4 från 2 till våra tal. Vi kan gå åt andra hållet. Och så kan vi även byta riktning. Det enda som gäller är att vi ska gå 4 steg. Och så ska vi börja se ett mönster här. Det verkar bli en cirkel. Så om vi markerar ut alla punkter som ligger på avståndet 4 från 2. Då kommer vi få en cirkel. Där har vi en cirkel och avståndet från medelpunkten på den ut till cirkelns rand är hela tiden 4. Vilket innebär att, vad betyder det här? Jo, det betyder att z är alla tal som ligger på randen på en cirkel med radien 4 och medelpunkten i 2, 0 i det komplexa talet. Så alla de här punkterna är då svaret på den här likheten. Då är vi redo att ta några exempel. På första, typ på följande sätt, visa lösning till likheten. Det var z minus 3i och ta absolut belopp av det är lika med 2. Och vad betyder det? Jo, det betyder att avståndet från 3i till z ska vara 2. Och då kollar vi i det komplexa talplanet. Där vi har reell axeln, imaginär axeln. Och då har vi då 3i. Det ligger då 1, 2, 3 på imaginär axeln. Här har vi 3i. Avståndet från den punkten åt alla håll ska vara 2. Det innebär att gå 2 steg uppåt. Vi går 2 steg neråt. Och sen kan vi välja att gå i sidled. Så vi hamnar på de här 2 punkterna. Och sen så tar vi även alla andra punkter. Så vi kommer återigen att få en cirkel här. Vilket vi då kan rita in. Så det innebär att alla punkter som ligger på randen på den här cirkeln, som då har radien 2, det ser vi härifrån, och medelpunkten i 0 och 3i i komplexa talet, vilket vi ser härifrån, är då lösningar till den här likheten. Vi tar ett till exempel. Visa lösningen till olikheten realdelen av z ska vara större än 2. Och vad innebär det? Jo, en olikhet. Det är realdelen på alla komplexa tal ska vara större än 2. Då kan vi markera ut där realdelen är lika med 2 till att börja med. Då gör vi med en streckad linje eftersom realdelen får inte vara 2. Den ska vara större än 2. Det innebär att vi kan ha vilket värde vi vill på den imaginära delen. Huvudsaken att det komplexa talet ligger till höger om den här sträckade linjen. Så det innebär att om jag markerar hela området som ligger till höger om där realdelen är 2. Så är det då alla tal som ligger i det markerade området. Alla de här talen som jag nu markerar
de har realdelen större än 2. Då tar vi ett till exempel. Vi ska fortsätta prata om olikheter. Visa lösningen till olikheten z plus 1. Och så tar vi absolut belopp av det och det ska vara mindre än 3. Då noterar vi att det står z plus 1. För att man ska få fram ett avstånd så vill vi att det ska stå z minus. Vad måste det vara då? Jo, det måste vara negativt 1. För z minus negativt 1 blir då z plus 1. Det ska ta absolut belopp av och det ska vara mindre än 3. Vad betyder det här då? Jo, det betyder att vi får en cirkel. Om vi kollar i komplexa talplanet. Där vi har en dess medelpunkt i minus 1. Och vi markerar. Och sen ska avståndet vara mindre än 3. Hade avståndet varit lika med 3. Då hade vi kunnat markera ut cirkelns rand. Så vi kan ju markera ut hur långt det är till 3. Då har vi 1, 2, 3 uppåt. Och så 1, 2, 3 neråt. 1, 2, 3 till höger. 1, 2, 3 till vänster. Vi kommer få en cirkel. Så vi kommer att markera den cirkeln. Men vi kommer inte att rita ut randen på den. Utan vi kommer enbart sträcka randen. Eftersom avståndet till randen är 3. Men avståndet ska vara mindre än 3. Vilket innebär att om jag väljer en punkt som är innanför den här randen så är avståndet mellan den här punkten och exempelvis här det är mindre än 3. Här mindre än 3. Oavsett vart jag väljer inuti den här cirkeln. Så alla tal som är inuti den här cirkeln är då en lösning till den här olikheten. Inte de som ligger på randen, för då är det lika med 3 och det ska vara mindre än 3. Så, alla tal som ligger på kortare avstånd än 3, det vill säga innanför randen på den här cirkeln, från talet z lika med minus 1. Och då ska vi avsluta med ytterligare ett exempel. Det ser ut på följande sätt. Visa lösningen till olikheten z minus 2 plus 3i. Absolutbelopp av det ska vara mindre än 2. Vi vill ju ha att det ska vara z minus och sen ska det vara det tal vi har. Så därför bör det vara en parentes här och så vårt tal. Vi kommer få 2 eftersom när vi tar bort parentesen så får vi minus 2. Men här är det plus. Tar vi bort parentesen det innebär att vi måste ha minus 3i innanför parentesen. Och det ska vara då mindre än 2. Vilket innebär att här beskriver våran medelpunkt. Det här beskriver avståndet till randen. Men alla punkter måste ligga innanför randen eftersom det ska vara mindre än 2. Och då kan vi rita upp det i det komplexa talplanet. Börja med att markera ut punkten. Realdelen 2. Imaginärdelen negativt 3. Så då hamnar vi här. Här är våran punkt. Vilket kommer att vara medelpunkten på den här cirkeln. Och så ska vi gå avståndet 2 i alla led för att markera cirkelns rand. Dock får vi inte gå ända ut i cirkelns rand. Eftersom alla tal ska ha avstånd som mindre än 2. Så då har vi markerat ut cirkelns rand. Men det fick vi inte göra. Alltså måste vi då ta bort den. Men det kan, göra, kan vi använda konturen av den så vi kan sträcka den. Så
Så. Och sen så markerar vi alla tal som ligger inuti den här cirkelns rand. Och där är då alla tal som ligger på ett kortare avstånd än 2, som radien är 2, från talet z är lika med 2 minus 3i, för det är då medelpunkten. Då har vi visat lösningen till den här olikheten.